Hej fina publiken. Varmt välkomna till Södra Teatern här i Stockholm och årets augustprisnomineringsgala. Ja, det här pandemiåret har ju varit en prövning för oss alla, men om det har kommit någonting gott utifrån det så är det väl det att människor har hittat fram till litteraturen igen och har insett vilken tröst och vilken inspiration den kan vara. Jag heter Yukiko Duke. Och jag har fått äran att lotsa er igenom den här kvällen, den här högtidsstunden för oss som älskar böcker. Här ikväll, om bara några minuter, så ska vi få reda på vilka 18 böcker som har nominerats till årets augustpriser. Och oberoende av vilka som slutligen får gå hem med auguststatyetter på augustgalan den 22 november, så vet ju vi att alla är helt fullvärdiga augustkandidater. Det är de tre grupperna med elektorer som har den stora och grannlaga uppgiften att välja ut de tre vinnarna. Jag tror att ni säkert har tankar och känslor om nomineringarna. Kanske saknar ni rent av er favoritbok. Berätta, dela mer på de sociala medierna under hashtag augustpriset. Men låt oss först gå tillbaks några år i tiden. Det är oktober, precis som nu. Och det sitter en 30-årig kille och läser romankorrektur för brinnande livet i en lägenhet på Humlegårdsgatan. Han är ganska hårt pressad. Han har en konkurs bakom sig, stora skulder. Frun, hon gillar märkeskläder och designmöbler och själv gillar han att resa. Och äta gott och dricka gott, det ska man göra också. Det är helt enkelt ett par med väldigt dyra vanor. Nu har de ju dessutom flyttat och den flytten var minsann inte billig. Ja, mannen han dragit på sig ännu mera lån och hans lön från biblioteket, den förslår inte långt. Och hennes från teatern ska vi inte prata om. Så nu har han alltså bestämt sig för att skriva en succéroman, en kioskvältare. Och han har skrivit lite grann innan, men inget av det han har skrivit har egentligen slagit. Men nu har han en romanidé som han faktiskt tror på. Och han har skrivit på boken i ett halvår och är särskilt förtjust i början. Och den utspelar sig faktiskt på den här platsen där vi befinner oss just nu, Mosebacke. Men solen stod över Liljeholmen och sköt hela kvastar av strålar mot öster. De gick genom rökarna på Bergsund, de ilade fram över Riddarfjärden, klättrade upp till korset på Riddarholmskyrkan, kastade sig över till Tyskans branta tak, lekte med vimplarna på Skeppsbrobåtarna, illuminerade i fönstren på Stora Sjötullen, eklererade Lidingöskogarna och tonade bort i ett rosenfärgat moln långt, långt bort i fjärran där havet ligger. Korrekturläsningen går bra. Och några veckor senare så ligger romanen Röda rummet på bokhandelsdiskarna. Och författaren August Strindberg, han gör succé. Trots att Aftonbladets kritiker har kallat romanen för smuts. Den här galan som bär Augusts namn, den skulle ju inte vara möjlig förstås utan stöd från en generös samarbetspartner. Välkommen Thomas Bäcklund från Elite Hotels. Hej Thomas. Hejsan. Vad kul att ha dig här. Tack så mycket. Du, hur kommer det sig att Elite Hotels stöder augustgalan? Jag önskar att jag skulle kunna säga att det här var en del av min djuplodande marknadsstrategi. Jag är marknadschef. Men det är det faktiskt inte. Vad är det då? Ja, men dels har jag bara varit med Elite Hotel ett år och vi har sponsrat 6 år. Och för andra så handlar det i grund och botten om Bickes passion för det skrivna ordet. Och Bicke Chakraborty som är Elite Hotels ägare. Ja. Ja. Men du, jag tänker så här, du som marknadschef, du skulle ju ändå säga stopp och belägg om det var så att det inte på något vis tjänade Elite Hotels. Ja och nej. Man säger inte så lätt nej till Bicke. Nej, det förstår jag. Men jag tänker att sponsring är ett varumärkesbyggande också. Jo, men naturligtvis är det ju så. Alltså, det finns ju en grundläggande
idé med varför man sponsrar. Och att varumärkesbygga mot en målgrupp är ju ett effektivt sätt, synnerhet sett över tid. Så det finns absolut ett stort värde för oss att vara närvarande. Så är det. Och du själv då? Vad läser du? Just nu är det mest Greta Gris. Som inte är det sämsta, minns han. Och en liten bit av Fniff, som min dotter säger, vilket är Mumintrollen. Men om man kollar rent vad som ligger på mitt skrivbord just nu så är det en salig blandning av en del facklitteratur, som jag jobbar med marknadsföring, en del som handlar om mer personligt utvecklande och en tredje bit som är, jag vet inte, någon form av realism. Just nu handlar det, och läser jag boken Familjen som handlar om de här berömda släkterna i Göteborg. Just det, som dessutom var Augustnominerad. Yes. Precis. Tack så mycket, Thomas. Tack så mycket. Ja, nu undrar man ju hur det här året, vårt pandemiår, om det har satt någon form av avtryck i bokskörden. Och vi frågade faktiskt våra juryordföranden om det. Det har varit ovanligt mycket böcker. Jag tror att det är en coronaeffekt. Mm. Jag tror folk har haft tid att sitta och skriva och slutföra sina projekt. Det har vi märkt av, så vi har fått in nästan 200 böcker att ta ställning till. Kvaliteten är hög. Det är den. Det finns böcker som flyttar gränser och är nyskapande. Och det finns mycket energi och konstnärlighet i utgivningen. Om man ska säga någonting så har det ju naturligtvis varit om pandemier och framförallt om corona kanske. Det är väldigt mycket präglat av corona, sjukdom, sorg, förluster. Det har varit ganska många böcker om att lämna stan och flytta till landet. Och intressant tema naturligtvis. Det har varit en hel del om det jobbiga och tråkiga temat gängkriminalitet. Alzheimer, demens, det låter ju väldigt deppigt detta. Men faktiskt, att det finns ett stråk av en sorgens år. Man skrattar, man gråter, man lever med, man överraskas, man överrumplas. Det kan vara böcker som förvånar en, man kan bli besviken. Ja, det är hela känsloregistret med. Väldigt mycket om judendom, om judiskt liv. Och sen kanske lite grann så där på slutet att jag kan säga att det är något litet oväntat tema som jag inte kan beröra, för då säger jag för mycket. Och då så till slut så står man där med de här 25 böckerna och funderar. Vilka är verkligen de starkaste? Och ibland så är det så att de står liksom ut. Man känner att den här läsningen lever kvar i minnet. Att välja är ju svårt, men du känner också igen kvalitet när du ser det. Det är lite intressant med läsning. Ibland har man ju läst en bok och den bara liksom går igenom en som ett teflon, men andra fastnar. Och det är ju det vi vill föra fram, liksom, att de här böckerna har varit väldigt speciella. Det var våra juryordföranden det. Och nu har jag fått sällskap på scenen av Kristina Alinder som är vd i Svenska Förläggareföreningen. Mm, det stämmer. Välkommen hit. Tack så mycket. Du har ju varit med och arrangerat Augustgalan sedan 1995. Ja, det är faktiskt sant. Det är ju ett speciellt år för dig i år eftersom det faktiskt är din sista August. Ja. Hur känns det då? Arrangör. Ja, det känns lite... Ja, det känns både spännande vad som ska vänta efter Förläggareföreningen och August. Lite sorgligt, lite vemodigt. Mest bra. Du har ju ett jättefint perspektiv på August genom åren. Mm. Hur tycker du det har förändrat synen på August och Augustpriserna? Men jag tycker det har blivit väldigt starkt och ett fint pris. Från början så var ju vi lite amatörmässiga faktiskt. Men nu är det väldigt väl oljat och ett fint maskineri. Augustpriset är ju prestigefyllt, har ju nästan alltid varit det, men särskilt tycker jag de senaste åren att det är proffsigt och attraktivt. Väldigt mycket av en bokfest för alla oss som tycker om böcker också. Ja, ja, verkligen. Och sen tänker jag att det finns, man kan ju se vissa små trender som jag tycker att småförlagen till exempel börjar sticka upp i såväl August-sammanhang som i Nobelprissammanhang, och det är ju roligt. Ja,
det är roligt. Men du, pandemiåret, vad har du satt för avtryck egentligen i bokbranschen? Ja, men det är klart att det har varit ett väldigt speciellt år på många sätt. Så jag tror att det är klart att förlagen har gått ganska helskinnade ur det här på många sätt. Därför att intresset för boken är ju fortsatt väldigt stark. Och vi ser ju att försäljningen har ökat. Och det är inte bara på ljudbokssidan som alltid brukar framhållas, utan även pärmböckerna säljer. Verkligen, ja. Men sen är det ju också något annat som har hänt, och det gäller bokhandlarna. Ja, nej, men det, jag tror att för första gången på många år så ser vi faktiskt övertaganden och nyetableringar av bokhandel i Sverige. Samtidigt som en del butiker har haft det väldigt svårt, så har andra gått väldigt bra. Och det finns en stor optimism. Bokhandeln är jätteviktig för boken och författarna att komma ut. Och det är ju helt fantastiskt. Och det här är ju också, jag vet inte om det är en pandemieffekt, men jag tror att människor har hittat tillbaka till böckerna. Ja. Och ser hur mycket böcker kan ge. Ja. Böcker och historien är ju grunden till mycket annat också, som leder vidare. Men boken, ska jag säga, och det författarna gör är ju så otroligt viktigt. Nu, Kristina, så ska jag låta dig gå ner i salongen och sätta dig, för nu ser jag att nu är det inte klockan så går. Långt kvar. Klockan tickar, som du ser innan. Ser. Ja, topp. Ja, hörni, nu börjar det ticka neråt här i tid. Och ni vet ju att förutom då de nominerade i de tre kategorierna skönlitteratur, facklitteratur och barn- och ungdomslitteratur, så kommer ni också få reda på vilka som är nominerade till Lilla Augustpriset. Och deras bidrag går att läsa på augustpriset.se. Och där går det också att rösta, så gör det. Men nu ser jag att det börjar dra ner i tid här. Skulle jag kunna få det första kuvertet, tro? Tack så mycket. Nu, hörni, är klockan 18.00 och jag ska sprätta det första kuvertet. De nominerade till årets svenska skönlitterära bok är Eufori, en roman om Sylvia Plath. Återliv med skap... En liten applåd där kanske. Av Elin Kullhed, Wahlström och Widstrand. Återliv med skapelsen och kvällens frihet av Kjell Espmark Norstedt. Europa av Maxim Grigorjev, Albert Bonniers förlag. När vi var samer av Mats Jonsson, Galago. Singulariteten av Balsam Karam, Norstedts. Och Den svarta månens år av Ellen Mattsson, Albert Bonniers förlag. Och det här var de sex nominerade till Augustpriset för årets skönlitterära bok. Kan jag få nästa kuvert, tack? Så, då ska vi se. Nominerade till årets svenska barn- och ungdomsbok. Furan av Lisen Adbåge, Rabén och Sjögren. Himlabrand av Moa Backe Åstott, Rabén och Sjögren. Ett rum till Lisen av Elin Johansson, Ellen Svedjeland och Emma Adbåge, Rabén och Sjögren. Om du möter en björn av Malin Kivele, Martin Glaserup och Linda Bondestam, förlaget. Nattkorpen av Johan Rundberg, Natur och kultur. Min mamma är snabbare än din av Emma Virke och Johanna Hellgren, Lilla Piratförlaget.
Det här var alltså de sex nominerade till Augustpriset för årets barn- och ungdomsbok. Kan jag få det sista kuvertet, tack? Nominerade till årets svenska fackbok. Judarnas historia i Sverige av Henrik Karlsson, Natur och kultur. Karl Henrik Karlsson, förlåt mig. Dante, den första författaren av Anders Kullhed, Natur och kultur. Dolda gudar, en bok om allt som inte går förlorat i en översättning av Nils Håkansson, Nystedt litteratur. Knäböj av Sara Martinsson, Weiler förlag. Mönstersamhället av Anneli Rogeman, Natur och kultur. Tyrannens tid om Sverige under Karl den 12:e av Magnus Westerbro, Albert Bonniers förlag. Och det var de sex nominerade till årets Augustpris i fackboksklassen. Ja, det var alltså de nominerade till årets Augustpriser. Och nu ska ni få träffa några av de författarna. Välkomna in på scenen Johan Rundberg, Anneli Rogeman, Emma Virke, Joanna Hellgren och Mats Jonsson. Hej, vad fint att ha er här. Alltså, ni speglar ju allihopa det svenska samhället på olika sätt. Johan, du har ju skrivit Häxknuten-trilogin tidigare, där vi fick möta Sebbe som råkar ut för en massa övernaturliga saker och håller på och nystar i dem. Men nu är du nominerad för Nattkorpen, som är en historisk deckare tänkt för barn 9 år uppåt. Ja, 9 till 12. Eller bara 9 och uppåt. 9 år och uppåt. Ja. Det funkar väldigt bra på Litteraturkritiker 55 också, kan jag säga. Så att, vad bra. Ja. Nej, men det här är ju en fantastisk bok. Vi befinner oss i 1800-talet Stockholm, vid stora barnhuset som ligger vid Drottninggatan. Och där möter vi Mika som är 11 år. Vem är hon? Hon är, man kan väl säga att Mika är ett av barnen som har blivit kvar på barnhuset. De flesta är inte kvar så länge, men hon har inte fått någon fosterfamilj. Hon är i princip en del av personalen, även om hon inte får lön. Hon hjälper till med de yngre barnen. Och hon är ganska stort ansvarskännande har hon. Hon har också utvecklat ett väldigt bra liksom, sinne för faror och detaljer och bra på att lägga ihop 2 och 2 för att klara sig i staden. Och det här tjänar ju henne väldigt väl, därför att det går en mördare lös i Stockholm, förstår ni, och hon tror att hon vet vem den här mördaren kanske kan vara. Hon har ledtrådar, tror hon, och då får hon en bundsförvant, en bundsförvant som man kanske inte hade tänkt sig att hon skulle få. Vem är det då? Det är konstapel Valdemar Hoff vid Stockholmspolisens detektiva avdelning som fanns vid den här tiden. Och han blir egentligen intresserad av Mika för att han läser rapporten om en nyfödd flicka som har lämnats till barnhuset. Och när han gör det så märker han att hon har ett sinne för detaljer, och det förekommer även ett namn då som gör att som polis han reagerar på den här mördarens namn. Jag ska inte spoila någonting. Eller, så att han förstår att det är too late.
Han förstår att det finns någonting att hämta hos Mika. Hon skulle kunna hjälpa honom. Och därför så tror han som en av väldigt få på detta lilla barnhemsbarn. Ja. Och det här blir ju en fantastisk duo, en problemlösa duo utan dess like, som du sen också har skrivit om i två andra böcker. Ja. Och det som är lite spännande tror jag för barn idag, det är ju att du målar en så levande bild av 1800-talets Stockholm. Man får träffa, man ser interiörer från barnhuset, man ser interiörer från Serafimerlasarettet, från Långholmens fängelse. Ja. Och det där är ju någonting som jag tror att det är som en levande historielektion som jag tror att många barn kommer att tycka är väldigt, väldigt spännande. Anneli, din bok handlar ju om, Johans bok handlar om ett fattigt Sverige, ett Stockholm från någon sorts bottenperspektiv, så skriver ju du i din bok som heter Mönstersamhället om ett mönstersamhälle, nämligen Boliden där du växte upp. Och hur kommer det sig att du bestämde dig för att skriva om Boliden? Därför att det är en väldigt bra berättelse. Det är det ju. Och det är ju berättelsen om skapandet av ett idealt samhälle egentligen, eller ett försöken att skapa ett idealt samhälle. Hur tänkte man? Varför gjorde man så? Ja, man hittade ju guld, det är nästan 100 år sedan nu, som man hittade guld mitt ute i skogen i norra Västerbotten. Och då bestämde man sig för att bygga upp ett samhälle, ett riktigt mönstersamhälle där, då. Och det gjorde man, och det är ett mönstersamhälle i dubbel bemärkelse, därför att det var dels det här gamla brukssamhället med disponentvillan högst uppe på en kulle och gruvarbetarnas bostäder längst ner vid gruvan. Men det var också ett speciellt mönster därför att det var gruvan som tog hand om samhället och inte kommunen. Och sen ändrade sig det här mönstret då när guldet tog slut och Skellefteå kommun fick ta över Boliden, och det blev ett annat mönster. Och hela den där processen beskriver ju du väldigt levande, och du har intervjuat människor som bor i Boliden och har bott kvar och sett den här processen. Men det är ju samtidigt också, precis som Johans bok, så är det ju en historieskrivning också som är väldigt intressant. Därför att så många intressanta människor har med Boliden att göra. Ivar Kryger äger Boliden under en period och vill hårdexploatera, och vd säger nej, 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 nej. Och där är också Lubbe Nordström, Lort Sverige Nordström, kommer på besök. Och alla är rörande ens om att det här är ett mönstersamhälle. Och det här... Ja, både Lubbe Nordström och Fredrik Böök, som ju var lite olika författare på den tiden, men de skrev böcker där de berättar om Boliden och hur skogen öppnar sig och ser en gyllene diamant som ligger där. Att det, allting är så fint och allting finns där. Och det glimrar och glänser, och ja, och sen så kommer ju kungen kommer upp dit, och inte statsministern, andra ministrar kommer upp dit, så att det är liksom en, ja, det är någonting som glänser där uppe i norra Västerbotten väldigt länge. En bild av det ideala Sverige. Jo. I det nya Sverige som växer fram efter andra världskriget så gavs ju kvinnor möjlighet att förvärvsarbeta på ett helt annat sätt. Och en förutsättning för det var ju faktiskt förskolan. Och 1975 så kom förskolelagen som gjorde att alla svenska barn fick rätt till avgiftsfri förskola. Emma Virke och Johanna Hellgren, i er bok Min mamma är snabbare än din så är det två små flickor som sitter och väntar på att mamma ska komma och hämta dem ifrån förskolan. Det här är ju en välbekant situation för ganska många, tror jag. Och hur tog den här berättelsen form hos er? Det började med att det var en mamma faktiskt som skulle tävla mot klockan. Man vill inte vara det där barnet som är sist kvar på förskolan och bara vänta och vänta. Men sen fick det sällskap av ett till barn som också tittade ut genom rutan och sa: snart är min mamma här, snart kommer hon. Och då så kontrar det andra barnet då med att nej, min mamma kommer komma först. Och så blev det en tävling, en fantasilek i den här tråkiga väntan som de har. Så ja, du kanske vill berätta också om hur det utvecklar sig i bild, Johanna. Ja, jag fick ju ta del av historien när den redan var skriven. Och tyckte genast att den var väldigt rolig. Så att det var snabbt, jag var väldigt snabbt med på tåget då. Jag tycker det är lite roligt, ni är ju både författare och tecknare. Ja. Och hur förhåller man sig liksom till
en annan kollegas text. Är det inte lite så där som man tänker, tänk om man sitter och tittar över axeln och tycker att jag tänkte helt väldigt, fel? Exakt, jag tyckte det var väldigt nervöst eftersom jag tycker Emma är så bra illustratör själv. Så, och det blev väldigt... kände ju pressen att det, hon inte fick bli missnöjd och önska att hon hade gjort det själv. Men det skulle hon nog vara för artig för att säga. Jag blev väldigt, väldigt nöjd, ska jag säga. Ja, men jag tyckte i alla fall att det var väldigt roligt. Och sen, ja, vi har känt varandra i 12 år. Det var jättekul att få jobba ihop. Och så är det väldigt roligt att få göra en sån fartfylld historia som känns grundad i sånt som alla som har gått på förskola eller hämtat barn på förskola kan relatera till. Och till att börja med så är det ju en tävling mellan de här mammorna. Jag var mest lite precis orolig att du skulle tycka att barnen, eller att texten blev för tråkig, för att det står ju väldigt mycket i text som också visas i bild. Men du hittar ju på massa andra lösningar runt omkring, massa sidofigurer och massor av... Ja, så det blev en överraskning verkligen för mig också, hur det blev. Det är ju en underbart fartfylld historia och... Mm. Först tävlar de och sen är de tvungna att hjälpa varandra lite grann. För en mamma håller nästan på att bli uppäten av en haj. Bara en sån grej. Ja, det är farligt att bo i skärgården. När idealsamhällen byggs, då är ju alltid frågan vilka ska få vara med i det där samhället och vilka ska inte få plats. Mats Jonsson, du är nominerad med När vi var samer. Och i det svenska folkhemmet så präglas ju skol- och bosättningspolitik av en väldigt stark rasism mot minoriteter, bland annat då samerna. Och din bok, den handlar ju om ditt sökande efter dina samiska rötter. Och det börjar ju när det hittas en ask. Just det, den så kallade spanna som stod i min farmor och farfars hus när jag var barn. Och jag även hade stått där låst under hela min pappas uppväxt. Och den fick man ju då inte röra. Men då dog ju då min farfar dagen före min 8-årsdag. Och då, när de gick igenom hans saker och gjorde bouppteckningen, då öppnade de ju då spanna och hittade dokument som bevisade att han hade varit renskötande och renägande skogssame innan han träffade min farmor. Och så här, blev skogsarbetare och blev svensk, helt enkelt. Och det teg han ju om sen då, hela livet. Men varför det? Alltså, vad var det som gjorde att han bestämde sig för att det var inte bra att vara same helt enkelt? Det skulle stängas in i den där spanna. Ja, det var ju en av sakerna jag verkligen ville undersöka när jag gav mig ut på det här projektet som boken var, som jag tagit många år. Och det som fascinerade mig var ju att det fanns en hel värld där som jag inte hade förstått. Att det var inte bara någonting som var hans eget beslut, utan att det var ju frukten av hundratals år av statlig politik och framförallt de senaste decenniernas politik då, 1900-talets svenska politik gentemot de skogssamerna som han tillhörde, som skulle försvenskas. Det var en försvenskningspolitik. Samtidigt som fjällsamerna skulle behållas som någon så liten exotisk enklav som skulle ägna sig åt renskötande och sina traditioner, som man skulle kunna ha dem som något litet etniskt undantag. Jo, och det är just det här, man märker hur allting bottnar sig i materiella förhållanden. Och att staten menar ju då att fjällsamerna, de var ju inte i vägen där uppe på fjället, medan skogssamerna, som är då nomadiserade med sina renar inom skogslandet. Menar, skogslandet ville man ju fylla med nybyggare. Och sen ville man att skogsbolagen skulle få härja fritt. Och byggare som blev själva ryggraden till det svenska ekonomiska undret. Då var skogssamerna i vägen. De måste bort, helt enkelt. Och många av dem förteg sin att de var samer. Och blev svenskar, precis som din farfar. Ja, precis. Och det är ju... Det är därför boken har den här sorgliga titeln, När vi var samer. Och det är ju en sorts sorgesång egentligen över hur människor har hanterats. Det är väl det på sätt och vis. Men den är ju en seriebok, så den har ju faktiskt roliga delar också. Det har den också, absolut. Annars skulle det inte vara du, tänker jag. Tack Johan Rundberg.
Anneli Rogerman, Emma Wirke, Johanna Hellgren och Mats Jonsson. Som ni förstår så har det här varit en omvälvande dag för de nominerade. Och ni ska inte tro att det började här ikväll, utan det började redan i morse när de nominerade träffade pressen under stort hemlighetsmakeri. Så jag var jättenervös där uppe på scenen. Jag trodde nästan jag skulle svimma. Jag gjorde inte det, så det var ju bra. Sen jag fick reda på det här från min bläggare så har jag väntat varje dag på att någon ska ringa och säga så här: det har blivit fel. Förlåt, men du är inte alls nominerad. Jag är förbryllad och mållös. Nej, men jag vet inte riktigt hur jag ska reagera emotionellt. Så här, ska jag bli nervös nu inför slutresultatet så att säga, eller ska jag bara vara glad över att vara nominerad? Så här, hur glad ska jag vara? Jätteglad naturligtvis. Och lite mallig får man vara där. Jag tycker att det är jätteroligt att en så pass brun och lite dov bok får uppmärksamhet. Den sticker ju ut på sitt sätt, men absolut inte rent estetiskt, tror jag. Och när det kommer till skrivandet så sitter man där och är ensam och själv och måste komma på de rätta orden och se att det finns musik i meningarna. Och här ska man då plötsligt vara välklädd och så, till exempel. Mascara, du vet. Är det någonting som jag ska prata med journalister om så är det ändå den här boken som jag håller på med och känner till. Så att på så sätt så känns det bra, det gör det. Men sen, din kamera tyckte jag ju var stor, men då sa du att den inte var så stor. Så då lugnade jag ner mig lite. Ja, och vet du vad jag är riktigt stolt över? Det är att jag har lyckats hålla tyst om det här i en vecka drygt. Igår så var jag pratade för typ 130 personer om boken och Historiska museet och judisk kultur. Och det är så lätt att försäga sig någonting, men jag klarar det där. Det är jag jättestolt över. Och det är väldigt roligt att träffa de andra också, för man märker att alla är liksom så glada och spritter och så. Det är stort. Augustpriset är stort. Jag vet i alla fall vad det betyder att vinna, och det betyder väldigt mycket. Man får en enorm genomslag. Så Augustpriset har blivit någonting som människor i allmänhet känner till och bryr sig om. Även om man inte läser så mycket böcker vet man vad Augustpriset är. Så jag tror att en nominering i sig är väldigt värdefull. Det är ett mycket glad och nervös förväntan i luften där. Men nu säger jag välkomna till Anders Kullhed, Nils Håkansson, Malin Kivele och Linda Bondestam. Så oerhört roligt att se er här. Det är alltid så roligt med nomineringsgalan, tycker jag, när man får fira de fina böckerna. Ja, i år är det ju 700 år sedan Dante Alighieri dog av malaria i Ravenna. Och det här har ju firats över hela världen. Och du, eller ja, inte hans död naturligtvis, utan det faktum att han har funnits. Du, Anders, du fick en förfrågan om att skriva en biografi över Dante. Och vad tänkte du då? Jag menar, finns det någon människa som du har skrivit fler biografier om än Dante? Ja, nej, det är klart att jag blev lite tagen på sängen av det här förslaget. Jag har ägnat mig i decennier åt, man kan säga, textanalys, analyserat böcker. Du har aldrig gett mig in i den här biografigenren. Men just det, för kanske efter några sekunders tvekan, alltså det är ju jättekul idé. Det är en sån utmaning att ge sig in på någonting man inte riktigt har. Man vill ju testa sig själv, testa vad man kan och liksom ge sig i kast med den här tiden, epoken, människan. Det är jätteintressant. Ja, du tecknar ju en fullödig bild av hela den politiska och ekonomiska situationen runt Dante. Jag tänker just det faktum att det är befolkningsökning, det är en ekonomisk boom. Mm. Det borde ju vara ett fantastiskt blomstrande och underbart samhälle, och istället så håller Dantes älskade Florens på slitsönder av inre konflikter.
Ja, alltså jag tror det var det som fångade mig också när jag började med det arbetet. Alltså det är en ganska grym historisk ironi i det här. Florens kan man säga, det som vår tids nästan liksom LA eller New York eller så, det är en stad på frammarsch, den expanderar, rikedom ackumuleras, och ju bättre de får det, ju mer staden växer, ju vassare blir armbågarna och ju värre blir våldet. Så det är en ganska sorglig aspekt på det här också. Och det är ju det, det är både den politiska och ekonomiska utvecklingen och liksom samhället kring Dante som du beskriver i din bok Dante. Men det är ju också Dante som person. Alltså det finns ju så många författare som aspirerar på titeln den första verkliga författaren. Men du hävdar benhårt att det är Dante vi ska räkna som den första författaren. Varför det? Jo, alltså, alla vet väl att folk har suttit och plitat på saker och ting kanske ett par tusen år före Kristus eller så framöver. Men alltså, jag använder författarbegreppet i modern bemärkelse. Där en författare har vissa rättigheter. Man har kontroll på sin text. Och alltså, hur den förläggs, hur den ges ut. Ibland till och med finns det författare som intresserad av hur den tas emot och sådär. Och det var inte självklart i den här medeltida kulturen när man texterna flyter in den här handskriftskulturen som man levde i under medeltiden. Men Dante ville ta tag i det där, och det här är jag och den här texten är min text. Det är en sorts ägarbegrepp. Dante var ett kontrollfreak, och det är också intressant. Och det tecknar du ju ett väldigt klart och tydligt porträtt av. Det är en underbar biografi att läsa. Man kan läsa den som en roman, tycker jag. Ja, nu har vi alltså lärt oss att Dante är den första moderna författaren, och att efter hans tid så får ju författare namn och jag får en författaridentitet. Men annat är det ju med litteraturens trogna tjänare, och då menar jag översättarna, som du har skrivit om, Nils, i den här boken Dolda gudar. Och det är ju en lärd, rolig, tankeväckande bok om översättningens svåra konst. Och den kan ju du en hel del om, eftersom du översätter, nu måste jag titta på min fusklapp. Du översätter från ryska, ukrainska, belarusiska, tyska lite grann och engelska en del också. Vad är en bra översättning då? Oj, det är lite olika under olika tider kan man väl säga. Att det som gäller för en bra översättning för bara 40 år sedan, det skulle kanske inte gälla för en bra översättning idag, tror jag. Idag är man ganska noga med att den här texten som man säger representerar det utländska originalet. Den ska också göra det i detalj, inte bara i innehållet utan också i stilen. Längre tillbaka var det lite mer hejkon bacon med det där, på olika sätt kan man säga. Men du, alltså sådana här saker som, alltså det finns ju fällor som en översättare kan falla i. Jag fuskar ju också lite i översättningsbranschen, så jag vet ju att det finns ju vissa fällor man kan falla i. Vad tycker du är de värsta? Ja, de värsta fällorna. Ja. Slutmålet är ju ändå det viktiga på något sätt. Att en typisk fälla är väl att man gör en duktig översättning som är helt meningslös som text på svenska. Att den är på något sätt lite livlös och tråkigt. Du menar alla orden är ja, korrekta? Ja, alla orden sitter där, men de ligger i en alltför korrekt följd på något vis. Men går du att översätta all litteratur? Alltså, är alla böcker möjliga att översätta? Nej, ibland stöter man väl på en bok som jag undrar varför jag valde de att översätta det här. Att det är väldigt en del saker är kanske lite för kulturbundna, och då måste översättaren hålla på att staga upp saker och ting och sätta in noter eller någonting. Och då blir det nästan som en manual av en bok som inte finns där. Så nej, lite hänger väl på urvalet också. Men jag tänker, alltså det finns ju en bok då som heter Ödmården av en författare som heter Nils Håkansson, som har hittat på någon sorts, det är ju någon sorts framtidsdystopi, och du har hittat på någon sorts håkanssonska som är någon sorts dialektal nutidssvenska, lite märkligt tillknöklad liksom. Ja, skulle den kunna gå att översätta? Det skulle jag gärna se någon gång, att den översattes. Gärna till ett språk jag kan bedöma själv också. Jag tror att det är svårt. Ja. Då ska man bara
språkligt oerhört förtjust och begåvad och klara av och på något vis hitta något motsvarande på vad det nu kan vara, ryska eller engelska eller japanska. Eller vad ja, det man skulle nog få vara ganska fri i det hela. Bland de nordiska böcker som översätts mest så finns ju förstås deckarna, det vet vi ju alla, den nordiska deckarboomen, det nordiska deckarundet, men vi har ju också ett barnboksunder. Det är ju så att i Japan till exempel så säger man nordisk barnbok så säger alla vilket ju är ganska underbart, men det beror ju på att vi har så många fina proffs. Linda, välkommen tillbaka, måste jag nästan säga. Jag tror att du satt i den här stolen förra året också. För då var du nominerad för Mitt bottenliv. Och Malin, det känner vi kanske här i en rikssvensk kontext mest för din senaste och fjärde roman, Hjärtat. Som ju, har ni inte läst den så gör det. Det är en roman som man inte glömmer i första taget, det vill jag bara säga. Tack. Men nu är ni två, nu ska vi se. Nu är ni nominerade tillsammans med Martin Glaserup som är en dansk poet och barnboksförfattare som också borde vara här, men han kunde inte komma, så ni två får hålla fanan högt för honom också. Ni är alla tre nominerade för den här boken. Och det, den heter alltså Om du möter en björn. Ja, hur ska man bete sig om man möter en björn? Ja, det är just det. Vi borde vara experter, men jag vet, jag fick en fråga vad jag skulle göra om jag liksom mötte en björn. Jag skulle säkert glömma alla råden och bara göra helt fel. Alltså springa iväg, det ska man inte göra. Jag tycker nej, att man ska ha boken med sig. Ja, man måste ha den med sig och läsa den för björnen. Precis, man ska ha den med sig i alla väder, vart man än går. Och det här är ju, det är ju alltså en blandning av verkliga råd som jag tycker man känner igen när man har varit läst såna här friluftsmanualer om hur man ska bete sig. Man ska backa och inte springa mot björnen, man ska inte hålla på och vifta med händer och fötter utan man ska hålla sig väldigt försiktig och så ska man backa och så gärna sjunga lite eller så där. Men sen finns det andra råd här som att man ska kanske spela på pekplattan för det är man bättre än vad björnen är på och lite så där. Men hur kom, alltså var föddes den här boken någonstans? Så var kommer Martin in i bilden? Egentligen kanske Martin var den här roten till hela boken. Han gillar Finland och reser runt i Finland mycket mer än vi två som är från Finland. Då. Men han var någonstans i ödemarken igen och så hade han råkat se de här råden, just de här sakliga, vad man då inte ska göra. Och så var det ju då att björnen är bättre på allt och han var jättearg på det här. Och berättade det här för mig på någon fest. Vi är alltså gamla vänner. Så var han så att det måste finnas någonting som vi är bättre på än björnen. Och så tänkte vi kanske skriva på dator eller ja, någonting i alla fall, eventuellt. Och där på något sätt, det här var säkert snart 10 år sedan. Och sen dess har vi då funderat på det här. Och försökt hitta på någonting som vi kan, hur vi kan bräcka björnen. Och sen efter många år av liksom funderande då, så kom vi på att vi vill göra en barnbok på det här och att Linda måste vara med. Alltså det är ju ingen sagoboksbjörnnalle men precis det här, utan det är ju, han är ganska tuffsinnig, ser. Han är inte riktigt insmickrande, det är ju en ganska rufsig historia och lite misstänksam och sur ser han ut också. Det är ingen man vill möta hur som helst. Hur pass farlig får en sagoboksgestalt vara? Eller en bilderboksgestalt vara? Alltså, jag tror faktiskt att barn tycker ganska mycket om att bli skrämda. Och bilderböcker är ju perfekta att ha till att uppleva stora känslor i. Och det är ju härligt att det där läser dem tillsammans med någon som man känner sig trygg med och så här. Jag tror det. Och sen, det där var egentligen en retorisk fråga, för att jag kommer ihåg att jag mötte Tove Jansson när jag var liten. Och var väldigt blyg. Jag såg att det var Tove Jansson. Jag trodde du blev rädd för henne. Nej, hur kan man bli rädd för någon som ser ut som ett litet, som en liten snusmumling som hon faktiskt ut. Hon hade en stor hatt på sig så här och mina föräldrar knuffade fram mig till henne och sa, säg någonting till henne nu då. Och det enda jag kom på att fråga var det, en fråga som hade liksom snurrat i huvudet på mig jättelänge. Varför är morgon så läskig? Och Tove, hon fällde upp hatten och så tittade hon på mig och så sa hon,
Nå, barn, om jag skulle säga till dig att världen var oproblematisk, då skulle jag ljuga. Ja, och det där har jag burit med mig. Jag tänker att så sant det var. Ja, precis. Och så på allvar hon var snäll och tog en. En fantastisk bok är det, och en väldigt, den är ju humoristisk. Nu låter det som det är en skräckhistoria. Det är det ju inte alls, utan det är ju ett glatt fniss i den här boken också. Men någonstans också en liten känsla av att man ändå ska ha respekt för naturen. Därför att naturen finns på samma villkor som vi. Tack så mycket Anders Kullhed, Nils Håkansson, Malin Kivele och Linda Bondestam. Tack. Maxim Grigorievs roman Europa handlar om den ryska drömmen om Europa och om exilens villkor. Huvudpersonen, ryssen Nikita, han hoppar av under en studieresa till Paris. Han lever som hemlös ett tag innan han träffar exilryskan Nina som hankar sig fram som översättare. Två generationer exilryssar i Paris, två sätt att tackla exilen på. Maxim är inte här, men han sitter på ett flygplan just nu, det är därför. Men vi träffade honom i morse. Ja, men det är en skildring av en inre värld kan man säga. Som en slags karta över ett medvetande, och det här medvetandet tillhör då en man som heter Nikita. Och som är född i Moskva, och som när han var tonåring fick han åka på en skolresa till Paris. Och så bestämde han sig oförhappandes, även för sig själv, för att rymma. Han blev kvar i Paris och bodde som hemlös. Och där träffade han en äldre kvinna, en rysk äldre kvinna som heter Nina. Så, som hjälpte honom. Och när den här boken då inleds så har han precis fått reda på att Nina har gått bort. Så att det blir som en slags sorgarbete och att försöka att förstå från hans sida då vem Nina var och vad hon har betytt för hans liv. Och också vad det där konstiga beslutet har betytt för hans liv. Det finns ju många teman i boken, men ett av teman är absolut den ryska relationen till Europa och den ryska kulturens relation till den europeiska kulturen. Och den har ju väl varit stark länge, och även den ryska exilen har en väldigt lång tradition. Så all den här ryska kulturvärlden som funnits till i exil är väldigt viktig och tematiseras i romanen. Så jag har ju gjort väldigt mycket research och sådär. Så att den ryska exillitteraturen är liksom närvarande i boken på ett väldigt, väldigt starkt och liksom intimt sätt. Det var Maxim Grigorjev som tidigare idag mötte vår reporter Annika Widebeck. Nu har det blivit dags att säga välkomna till Ellen Mattsson, Lisen Adbåge och Balsam Karam. Så fint att se er här. Ellen, du har ju en händelserik tid bakom dig. Du har ju blivit invald i Svenska Akademin och har ändå haft ro att skriva Den svarta månens år. Lyckligtvis hade jag skrivit klar den innan jag började. Ja, det var väl en tur det. Det här är ju din elfte roman. Mm. Och i romanen så möter vi David som är universitetslärare. Han är tjänstledig efter någon sorts konflikt, förstår vi, med studenterna. Och han verkar vara en ganska enstörig person, en ensamstående. Han är lite petimetrig så där. En dag så halkar han på en isfläck och sen är världen sig inte riktigt lik igen. Vad är det som händer egentligen med honom? Ja, han kastas ut ur verkligheten. Fast bara lite grann. Han är liksom fortfarande kvar i en verklighet som ser ut som vår verklighet, men den är lite skev kan man säga. Så att han får en extra dimension, och det gör att i hans verklighet där han är ganska ensam
så händer märkliga saker. Han får budskap och han tolkar tecken. Han får liksom en djupare insikt om saker och ting som ligger liksom utanför vardagen. Men alltihop hänger ihop med att han har en känsla av att han har förlorat någonting. Han har tappat bort någonting i sitt liv. Och han ger sig ut för att försöka hitta det där som han har tappat bort. Han vet inte riktigt vad det är. Men han tror att det är en bok. Så kan man formulera det. Han är en människa som lever hela sitt liv med böcker. Så när han känner att någonting är borta så tror han att det möjligtvis kan vara så att det är en bok som har försvunnit. Men att leta efter någonting som man inte vet vad det är och man vet inte hur man har tappat bort det, det är lite svårt. Så det är liksom en del i då, hans lite skeva verklighet. Alltså. Det här är en roman, jag har läst den 2 gånger. Jag tycker väldigt mycket om den och jag har svårt att släppa den. Men jag vet inte riktigt vad det är som händer i den. Så att jag blir nog tvungen att läsa om den några gånger till, tänker jag. Och det som är speciellt med dina romaner, det är ditt sätt, tycker jag, att skriva väldigt förtätat, väldigt känslomässigt laddat. Men det är ju en sorts upplösningar du skildrar, tycker jag, väldigt ofta, som i den här boken. Här är det ju David som man inte riktigt vet, är det ett psykiskt sammanbrott eller är det verkligen bara det här att hans verklighet är på något mystiskt vis vidgas? Men det är många saker som händer. Han är utanför, han är avstängd från sitt jobb tillfälligtvis, som du sa. Han är också en ålder när han börjar titta bakåt. Han försöker förstå lite grann varför hamnade jag just här. Han, det är inte något depressivt egentligen. Han är liksom bara lite nyfiken. Vilka vägar ledde mig hit just till den här punkten? Men sen är det också så att det händer ju någonting. Det finns ju en orsak att han ramlar. Han tror att det kan ju vara så att han är sjuk. Han går och väntar på resultatet av vissa undersökningar. Han har också fått en konstig synrubbning när han ramlade. Som gör att han ser underliga saker och allting. Alltså det är massa saker som sammanfaller till att placera honom, som jag säger, lite utanför verkligheten. Han är i ett ingenmansland lite grann. Medan han går och väntar, medan han går och letar. Och det är klart att den verkligheten, den är lite ovanlig, men den är fullkomligt logisk för honom. Den är fullkomligt logisk för honom och den är ju för honom inte obehaglig. Det är bara det där känslan av att han har tappat bort någonting som inte är så särskilt behaglig. Nej, men man får ju reta då. Och det gör han ju. Lisen, din bok Furan, den har ju lite grann av samma drömska, är det verklighet, är det overkligt, det som händer i sig. Och det här är ju faktiskt en ganska skrämmande historia. En familj flyttar in i ett hus, ni ser den här. Och runt huset står det höga tallar som de raskt avverkar för att de är i vägen, helt enkelt. Och då börjar det hända saker. Vad är det som händer egentligen? Mm, det stämmer. Men de bygger sitt hus av de här tallarna. Och sen börjar det hända obehagliga saker. Det står kvar en tall på tomten när huset är byggt. Och familjen bestämmer sig för att ta ner den här furan också. För att de tycker att det skuggar och de vill ha sol i sitt nybyggda hem. Men det börjar sippra röd kåda och träet beter sig väldigt märkligt. Det skriker och gnäller och när de sätter upp en tavla och spikar i en spik i väggen så ser man också att det sipprar lite och man ser att kvistmärkena är som ögon i bilderna som lite så sneglar på familjen. Och efter ett tag så börjar familjen få konstiga märken på fötter och det lilla barnet får barkliknande kinder. Och till slut så får de rötter allt eftersom. Läkaren kan inte göra någonting. De får en salva som inte hjälper och fotbad hjälper inte heller. Ska jag fortsätta? Ska jag berätta slutet? Nej, men det är ju riktigt kusligt. Det är ju skräckis. Ja, det är det. Det är en rysare. Och jag tänker, vi pratade alldeles nyss om, hur läskig får en barnbok vara egentligen? Ja. Jag hörde någon gång att det ska finnas en överenskommelse med barnet om att barnberättelsen ska liksom sluta lyckligt. Mm.
Det får vara hur läskigt som helst fram till slutpunkten. Då ska man liksom på något vis ha nått fram till ett lyckligt slut så att man kan slå igen boken och säga att det var hemskt men nu är det över. Och det gick ju bra till slut ändå. Mm. Här går det inte särskilt bra. Nej, den slutar ganska rysligt också. Ja. Men det kanske är upp till läsaren. Boken har inte funnits så länge så jag har inte mött så mycket läsare och så där. Men jag vet ett barn som tyckte den var ryslig och hanterade det med att lägga boken i frysen. Det tyckte jag var jättebra. Då fick den nog ligga där och vänta och vila. Och så kunde plocka fram den och titta på den igen. Men så frysen var ett säkert ställe. Det tyckte jag var fint. Men det är ju jättefin tanke. Mm. Så tar man fram den när man känner att man klarar av den helt enkelt. Och kan tina upp lite igen. Vad börjar den här berättelsen hos dig då? Jag fick faktiskt en fråga av förlaget ifall att jag kunde tänka mig att skriva en rysare. Och då tänkte jag nej, det kan jag absolut inte. Det har jag inte i mig. Det är inte vad jag vanligtvis gör. Men vid närmare eftertanke så om jag får göra det på mitt sätt och hämta liksom ur mig själv så kom jag upp med den här idén när jag stod och tittade ut på skogen där jag bor och fick befinna mig i en miljö där jag är trygg, vilket skogen är för mig. Och när det händer någonting lite skevt så där i en miljö där man är trygg så då tycker jag att jag kan få till en lagom rysnivå. Jag är inte så mycket för liksom blod och spöken och monster och så, utan det här var någonting annat. Jag tycker ju den här är betydligt läskigare, måste jag säga. Det är meningen. Monster och huggtänder och sånt där. Mm. Men det finns en väldigt fin ton som också går igen i annat vi har diskuterat under kvällen om just det här att hur vi ska förhålla oss till naturen och hur man ska tänka på sånt som lever runt omkring en. Precis. Men jag tycker att man ska inte vara rädd för träden, men vi ska vara rädda om dem. Ja. Bassam Karam, du debuterade ju storslaget med Händelsehorisonten som var en djupt originell, jag vet inte om man ska kalla det science fiction-roman, jag läste det som det, men det finns säkert andra sätt att läsa den på också. Mm. Men nu är du nominerad för den här romanen, Singulariteten. Och singulariteten, det är ju en term, har jag förstått, som det är kärnan i ett svart hål där tätheten är oändlig och där tiden tar slut. Ja. Och det här är ju en berättelse i tre delar om olika sorters förlust. I den första berättelsen så befinner vi oss, tror jag i alla fall, i en hamnstad någonstans. Det kan vara Mellanöstern, det kan kanske vara Nordafrika. Någonstans. Och där letar en kvinna efter sin dotter. Vem är hon? Ja, vem är hon? Jag tänker att för mig så skulle hon kunna vara vem som helst. Och det är hon delvis också. Eller jag tänker också att staden kan vara var som helst på något sätt. Men för mig var det också viktigt att det skulle kunna vara en av mammorna som fanns i min första bok lite. Och att det är någonting med den förlust som också fanns i den boken, även om det inte var jätte, vad ska man säga, fanns kanske inte jättemycket fokus på förlust i den boken, så är det som att det får vara i fokus mycket mer i den här boken. Så det skulle kunna vara Mildes mamma exempelvis. Och hon letar efter sin dotter. Nästa berättelse handlar om en kvinna som ser den här kvinnan på håll. Och den kvinnan, kvinna nummer två, är gravid och väntar barn och hamnar så småningom på en förlossningsklinik där hon upplever en otroligt traumatisk upplevelse. Och vi får också senare reda på hennes bakgrund. Hon är en kvinna som har flyttat från krig någonstans i världen till Sverige. Och alla de här tre berättelserna, de cirklar ju just kring förlust och vår känsla av förlust. Det är olika sorters förluster, men de är ju förluster som präglar de här kvinnorna oerhört starkt. Vad är det som har gjort att du har velat skriva om just de här kvinnorna? Jag tror att jag velat skriva om en erfarenhet av förlust som är liksom mycket större eller som kan spänna över både dåtid och framtid på något sätt. Att jag har en känsla av att
ärvd förlust, eller liksom ärvda erfarenheter av förlust, verkligen hänger kvar. Och vi vet ju också att trauma exempelvis går i arv, också i arvsmassan så att säga. Och det var kanske inte nödvändigtvis så att jag ville skriva om två kvinnor, om man säger så. Eller liksom att det är just, jag tänker att det är någonting såklart med erfarenheten av omhändertagande som ju historiskt sett har varit kopplat till såklart att vara eller identifiera sig som kvinna eller vara moder i alla fall. Så det var väl liksom givet på något sätt. Men det var framförallt just det här hur förlust liksom kan pocka på gamla förluster och kan liksom hänga kvar över ett liv och trigga igång väldigt mycket minnen och andra trauman. Och då blev det den här formen. Jag tänker också att de tre olika berättelserna har lite olika språk. Jag började läsa det som en roman. Och sen tänkte jag, men det här är ju ett prosalyriskt stycke. Eller är det det? Mm. Hur tänkte du i boken när du började skriva? Jag tror att jag tänkte att varje del måste få sin egen form. Och att det var liksom olika svårt. Den första delen var väl den som jag på något sätt visste vad som skulle hända. Eller hur liksom långt den skulle sträcka sig. Liksom, rent vad gäller liksom handlingen. Andra delen var jag verkligen tvungen att liksom arbeta fram. Och tredje delen är mycket mer anekdotisk på något sätt. Och det tänker jag också passar just det som står i den. Att det är någonting med vissa, med återberättandet eller anekdotformen som verkligen passar när man berättar någonting som är en händelse som kan vara traumatisk men inte så kanske förödande i sin liksom form. Men den är ändå traumatisk. Stort tack, Ellen Mattsson, Lise Nadbåge och Balsam Karam. Just nu misstänker jag att diskussionerna går heta på sociala medier om Augustpriset. Och ni kan dela med er av era reaktioner också under hashtag Augustpriset. Och nu så ska ni få träffa några av våra augustambassadörer som säkert i denna stund sitter och skriver på sociala medier så att fingrarna glöder. Hej, vi är de finlandssvenska läsambassadörerna. Jag heter Henrika. Och jag heter Amanda och vi finns på Instagram-kontot LAS-ambassadörerna. Mitt starkaste läsminne är pinsamt nog tvillingarna boken Drömrollen av Francine Pascal. Och mitt bästa läsminne är den stora gröna boken av Robert Graves med bilder av Maurice Sendak. Hejdå! Hejdå! Hej, Elsa här från Elsas bokhylla. Mitt starkaste läsminne är Maria Gripes Tordyven flyger i skymningen. Jag gick in i biblioteket, tog upp det av en slump och tror att jag läste ut den där och då. Hej, Julia heter jag och driver Instagram-kontot Juicebooks. Mitt starkaste läsminne är från när jag var 16 år och läste Stolthet för dem första gången. Det var kärlek för första ögonkastet, kärlek för första meningen och det väckte liv i en lite gammal och glömd kärlek till litteratur. Hallå där, jag heter Mimi Hjalmborn och jag driver Instagramkontot Tankar om litteratur. Min absolut största läsupplevelse var på gymnasiet då jag läste Selma Lagerlöfs Kejsaren av Portugalien. Den visade mig att galenskap kan vara någonting fint, annorlunda och tillåtande också. Några av våra fina augustambassadörer. Men nu har det blivit dags att välkomna nästa grupp av författare på scenen. Välkomna in Elin Johansson, Ellen Svedjeland, Moa Backe Åstott och Sara Martinsson. Hej, vad fint att ha er här. Ja, Ellen Johansson och Ellen Svedjeland. Ni skulle egentligen ju faktiskt också haft Emma Adbåge med er som har illustrerat er fina bok Ett rum till Lisen. Men hon kunde ju inte komma ikväll så ni får föra hennes talan och hålla fanan högt.
Och ni två, ni träffades, om jag har förstått saker rätt, på en skrivarkurs på Umeå universitet. Ja, det var så, ungefär så var det, för typ 20 år sedan. Mm. Och när kom Lisen och Naima och knackade på hos er och sa, vi vill bli skrivna om? Kan det vara tre år sedan? Ja, något sånt. Tre år sedan. Mm. Något sånt. Och vad hände? Hur kom ni på dem? Ja, vi hade försökt skriva lite tillsammans förut, lite olika saker, men sen kom ju då Naima och Lisen och ville att vi skulle skriva en kärleksberättelse om dem, och då skulle vi göra det. Och så råkade de väl vara just i den här åldern. Och... För Naima, hon är ju 9, eller hur, Ellen? Mm. Och hon bor på landet utanför ett lite större samhälle på landet. Och där hon bor så finns det ju bara 3 hus. Ja, precis. Och helt plötsligt en dag så flyttar Lisen med familj in i grannhuset. Och det här är ju revolutionerande. Det är ju underbart, det kommer någon i samma ålder. Och när Lisen kommer, hon är ju jättesur, hon vill inte flytta alls. Hon har ju verkligen protesterat mot att flytta till det här lilla samhället. Och hennes föräldrar, för att försöka blidka Lisen, säger då att hon ska få bestämma vilket rum hon ska bo i själv. Och hur går det då? Ja, då kläcker Naima idén att hon måste provsova i alla rum i hela huset för att välja ut vilket som är bäst. Och de har det ju ganska mysigt. Ja. De sover tillsammans och de ligger och berättar hemligheter för varann och funderar på en massa saker. Bland annat vad kärlek är. Ja. Och det som händer är ju att de inser att de kanske... Ja, Naima inser att hon tycker väldigt mycket om Lisa. Men hur säger man det då? Vad är kärlek? Och hur säger man till någon annan att man är intresserad? Ja, det är ju svårt. Man är ju rädd förstås att det ska gå dåligt, att den andra inte ska känna likadant och att det ska bli pinsamt. Och så det håller Naima på att grubbla på länge och väl. Men hur har ni lyckats? För jag läste den här boken och helt plötsligt så slungade sig tillbaka till den här 9-10-årsåldern, ni vet, det här bästiskapet. När det finns ingen värld utom världen med bästisen. Liksom. Och det där kändes så autentiskt och så genuint. Och då tänkte jag, hur lyckades ni skapa den känslan? Mm, jag tror att vi har ganska nära till det, den åldern själva. Eller? Ja, jag tycker det är ganska lätt att gå tillbaka i olika åldrar så där och minnas hur det var och hur det kändes. Och... Ni har på ett fantastiskt sätt lyckats få ner just en 9-årings tankevärld och känslovärld. Det är en helt underbar bok. Och Emma Adbåges teckningar gör ju naturligtvis sitt till också. Mm. Moa Backe Åstedt, du har ju debuterat med Himlabrand. Mm. Vi har träffats tidigare och då var det ganska nytt allting. Och du verkade närmast chockad över att det hade gått så bra med din debut. Ja. Men nu, alltså, har du haft någon lugn stund under det här halvåret? Det har varit väldigt mycket. Och mycket mer än vad jag hade kunnat förvänta mig. Så det är jätteroligt. Ja, det är ju berättelsen om Ante. Mm. Ante är enda sonen i en renägande samefamilj. Ja. Och... Berätta, vem är han nu när boken börjar? Ja, nej, men han är ju en ganska introvert person. En ganska tystlåten person som inte visar så många av sina känslor men känner väldigt, väldigt starkt på insidan. Och han har ju fått känslor för sin bästa kompis Erik. Större känslor än bara kompiskänslor. Men det här vågar han ju inte visa eller berätta för någon om. Så han våndas ju liksom med de här känslorna bara helt i ensamhet. Och sen är det också många i Antes omgivning som pratar om att det inte skulle finnas homosexuella renskötare. Och Ante vill ju väldigt gärna fortsätta med renskötseln i resten av sitt liv. Så det här blir ju en jättekonflikt för honom. Hur vara minoritet i en minoritet är omöjligt svårare än att vara det i en större grupp. Mm. Och det här blir ju ett väldigt, väldigt stort problem för honom. Och man förstår ju alltså, lite grann av det här, de
reaktioner han hör runt omkring sig om att det inte skulle finnas homosexuella renskötare. Och det är en ganska grabbig värld han rör sig i. Ja, nej, men det är ju det. Och jag tänker att det är ingen som pratar så mycket om känslor överhuvudtaget. Han har ju sin farmor, sin akko, som han kanske pratar lite mer med. Och han försöker ju faktiskt berätta om den här kärleken som han känner för Erik. Men han kommer ju inte riktigt så långt. Så att de pratar ju lite mer mellan raderna, kan man ju säga. De berättar inte riktigt rakt ut. Eller Ante gör inte det hur han känner. Men jag tänker att det är också så i hans familj och hans omgivning att man inte riktigt pratar på det sättet. Hur skulle du säga... Ante då, skulle han kunna vara kvar i det här samhället med Erik och leva öppet homosexuellt? Alltså hur pass tillåtande är det moderna samiska samhället? Jag tänker att han genom boken inser att det finns många som förstår och accepterar det här. Jag tänker att mycket av det här liksom motståndet han känner. Det är dels att han hör människor prata på ett visst sätt, men det är också en jargong, tänker jag. De pratar på ett visst sätt, men sen när det blir på riktigt, så att säga, när de möter någon som lever på det här sättet, då är det inte likadant längre. Så jag tänker att Ante lär ju sig genom bokens gång att det kanske inte är så pass hårt som han trodde det här. Jag tror ju att din bok kommer att betyda väldigt mycket, både för unga homosexuella inne i det samiska samhället, men också utanför. Det här är ju framförallt en bok om kärlek. Ja, det är det. Tack. Sara Martinsson, du är journalist. Ja. Du är också tyngdlyftningstränare. Ja. Och i den här boken, Knäböj, så beskriver du en helt annan sorts fördomar än de som Ante måste kämpa emot. Och det är våra egna och omvärldens fördomar mot starka kvinnor. Mm. Och våra tankar kring vem som kan ha en stark kropp, om man ska utveckla det vidare. Ja, och var började den här boken för dig någonstans? Den började egentligen i den svenska styrketräningens stora litterära klassiker, som är Sven Lindqvists bok Bänkpress. Den kom ut slutet av 80-talet. Det var en helt annan tid på väldigt många sätt. Och det återspeglas i den boken, inte minst genom att det i princip inte finns några kvinnor. När Sven Lindqvist skriver fram sina tankar om att vara på gymmet och hur träningen påverkar kroppen, då finns kvinnor med endast som kärleksintresse. Och där någonstans börjar liksom min tanke kring, kan man angripa det här som kvinna idag? Hur skulle en sån bok se ut? Och då sa min kompis Hanna att du ska skriva en bok som heter Knäböj. För om bänkpress är den manliga kungaövningen i styrketräningen, så kanske knäböj är drottningövningen. Och då säger jag, go queen, go! För att det här är en sån fantastisk bok. Dels är det ju en genomgång av styrketräningshistoria, är det ju. Men sen är det ju också, den talar ju emot Sven Lindqvist, eller hur? Mm. Det är en sorts diskussion med Sven Lindqvist helt enkelt. För vad Sven Lindqvist gör, som jag kommer ihåg boken i alla fall, så att det var en väldigt manlig bok. Mm. Där han bland annat, undermeningen är att kvinnan tar makt i samhället, alltså måste männen återta makten genom att bli stora och hunkiga. Ja, det tankespåret finns där, absolut. Ja, och det är ju inte riktigt, jag menar, när kvinnor tränar så är det ju inte för att uppnå någon sorts idealform, utan det är ju snarare tvärtom, att man går emot någon sorts samhällelig bild av hur en kvinna ska vara. När kvinnor styrketränar i alla fall, när kvinnor bygger muskler, när kvinnor växer rent fysiskt av sin träning, så är det ett normbrytande. Och det är fortfarande ett normbrytande trots att vi ser ett växande intresse bland kvinnor för styrketräning, och trots att vi de senaste 10 åren verkligen liksom, det har skett en boom på det här området just vad det kommer till kvinnors möjlighet att ta plats på gymmet och också till omfattningen av kvinnor som faktiskt gör det. Jag tänker på mitt lokala gym, så finns det ju då en styrkehörna. Och, rökrutan som det kallas.
Och där, alltså, vid två tillfällen har jag sett män grymta åt kvinnor. Eller liksom, du vet, var det så otroligt fysiskt demonstrativt nedlåtande. Mm. Och är det så det är att träna? Ja, det är ju så på sätt och vis, eller med jämna mellanrum. Jag har också känt lite sådär att när jag har pratat med folk om den här boken, att jag på något vis motverkar mitt eget syfte genom att så här erkänna att jo, men det där finns fortfarande. Egentligen skulle jag bara vilja säga att det är toppen. Alla kvinnor bara så här, gå in på ett gym. Men absolut, det finns fortfarande, och det är därför det finns en efterfrågan på tjejgym, till exempel. Som ju har blivit fler och fler, men ja. Framförallt så tror jag att det kommer att vara bra många kvinnor som kommer att hålla den här högt och liksom med denna som vapen drämma de här människorna som försöker hindra dem från att träna i huvudet med den där. Civil olydnad, ja, men ändå precis. Inom rimlighetens gränser, absolut. Precis så. Tack Elin Johansson, Ellen Svedjedal, Moa Backe Åstot och Sara Martinsson. Kjell Espmark är nominerad för diktsamlingen Återliv, som handlar om människor vars arv lever vidare fast de själva inte längre finns med oss. Människor som trotsar det största hindret av alla, nämligen döden. Det är Sunday Times legendariska frontreporter Marie Colvin, vet hon med ögonlappen, som dog under ett uppdrag i Holmes i Syrien. Det är Egon Schiele, konstnären som spränger sig ut ur sin kista. Och det är Sor Juana de la Cruz, en av spanska språkets största poeter, vars feminism chockade den katolska kyrkan. Kjell kunde inte vara här ikväll, men vi har träffat honom. Händerna uppgivet sträckta i vädret och blodet rinnande ur ögat som granatsplittet tog. Återliv, det är helt enkelt hur människor kommer tillbaka till livet på olika sätt. Inte så att de återföds kroppsligen, men jag kan ta exempel där Mary Colvin, den reporter som var med och rapporterade från Afghanistan och från Mellersta Östern. Och hon stupade för en kopistalva vid Holmes. Men hon finns i de journalister som fortsätter hennes verk och som löper livsfara världen över. Och på olika sätt, till exempel målaren Egon Schiele. Han gjorde en tavla som heter Uppståndelsen. Där ligger han i en kista död i spanska sjukan. Och under honom en kvinna i denna massbegravning. Och han har så mycket ogjort så han måste komma tillbaka. Han bryter locket på kistan, tar sig upp med gräsets förbittrade kraft och kommer upp med, man ser naglarna som kommer upp genom marken. Den ena efter den andra på det viset återvänder till livet med obändig kraft. Det är alla slags typer, men alla är de inbegripna i en kämpar för skapelsen, som det heter. Det är ju, skapelsen är som en halvfärdig bro som sträcker sig bara halvvägs. Det gäller för oss att fullborda den. Och det här handlar om alla de människorna som är med och bygger bron färdig. Och vad jag är glad för med den här nomineringen, det är att flera möjliga adressater upptäcker att det ligger ett paket och väntar på dem som passar just dem. Det är ingen svår poesi det här, utan den är kanske ovanlig, oväntad, men inte svår. Jag kan berätta för dig att jag hade en lustig upplevelse för ett par år sedan. Jag läste på ett bibliotek när dikter, och så kom det fram efteråt en äldre man och sa: konstigt det här, sa han. Jag förstod alltihop. Kan det ändå vara poesi? Då tänkte jag, jag har lyckats. Åh, fina Kjell Espmark. Nej, det är verkligen ingen svår poesi alls, utan det är en underbart vital och spänstig diktsamling som Kjell Espmark har skrivit. Kjell, 91 år ung,
vår nästor bland de nominerade i år. Och innan han och vår reporter Annika skildes åt så ville han skicka med några ord på vägen till dem som är nominerade till Lilla Augustpriset. Man ska göra motstånd mot det tidigare och utbilda sitt eget språk i inte bara i dialog utan kanske i gräl med föregångarna. När jag var under min tid som professor och handledde många yngre litteraturvetare, då fick jag ju uppmana en del av dem att imitera inte min metod utan försöka säga emot. Alltså, jag höll upp handen så här, slå helt enkelt. Man måste hitta sin egen i konfrontation med det äldre. Det kan innebära att man, det är inte bara en kamp, utan det är ju, man väljer själv sina mästare och man instämmer långa stycken. Men inte, nej, här säger jag emot. Här vill jag göra på ett annat sätt. Så att det är den där dialogen med de valda mästarna som är så viktig. Stå på dig, ge inte upp. Det tar tid. Det tar tid att bli författare. Det tar tid att bli författare. Kloka ord från Kjell Esmark, eller vad säger du, John Häggblom? Ja, men verkligen, tycker jag. Du är till vardags förläggare på Forum. Men ikväll är du här därför att du är ordförande i Lilla Augustjury. Första gången. Första gången. Ja. Hur känns det? Lite nervöst. Jag fick höra att jag var årets Lotta. Så det var liksom, eller den nya Lotta. Okej. Okay. Så det tänker jag att det får vi göra. Nu, Lilla August är ju verkligen en plantskola för blivande författare. Men hur är det nu med Lilla August? Man ska vara mellan 16 och 20 år. Stämmer bra. För att sända in bidrag. Men vad händer sen? Sen så skickar man in då till Lilla August och där är en lektör som, eller en eller flera lektörer som utser de 24 som vi i juryn sen läser. Och vi i juryn läser, diskuterar, kanske bråkar lite grann och kommer fram till de 6 nominerade som vi avslöjar ikväll. Då ska du få göra det. Tack så mycket. Scenen är din. Tack så mycket. Sprättar vi här. Och de nominerade texterna till Lilla Augustpriset är Stenat vatten av Daniela Albin Berg från Ängelholm. Avskalat gestaltas 2 7-åriga pojkars olika yttre och inre världar och hur de möts i den mänskliga instinkten att rädda liv. Livets och dödens orättvisa prövas i en spänningsnovell kring den obehagliga frågan varför just jag får leva när andra dör. Min ursäkt av Mirja Flodin, Nästan sjö. Om man slitas mellan traditioner, andras förväntningar och sina egna förhoppningar. Om viljan att passa in, drömmen att sticka ut och livet som pågår däremellan. Allting ställs på sin spets en sommarkväll när barndomsgänget ses och framtiden känns så nära och ändå så långt borta. Inkännande finstämt och levande skildrat med en perfekt dramatisk båge. Bykefloa av Matilda Modig Lund. Här går författaren ur sin egen samtid för att skildra en historisk urscen. Kvinnor som tvättar vid en strandkant. Trots att livsvillkoren har ändrats känner vi ändå väl igen oss i det allmänmänskliga, i skam och vanära, i omsorg och gemenskap, vilket gestaltas både elegant och gripande. Tystnadens tankar av Maria Pope, av Mary Pope, Johannes Hov. Tankarna rusar och virvlar i huvudpersonens huvud under besök hos psykologen. I monologen får vi en inblick i psykisk ohälsa, bland annat i svårigheten att säga vad man tänker. Det är klarsynt och insatt skildrat med en fint flödande text. Det lovas inte vackert väder av Vilja Slagbrand Årsta.
Långsamt vrider författaren verkligheten så att det som börjar i grå realism slutar i övernaturlig skräck, utan att läsaren kan slå fingret på när vansinnet tar över. Då vi förstår vad som är på gång är det redan för sent. Stämningsfullt, obehagligt och mästerligt byggt. Gråten i halsen och jag ler av Vilma Strandvik, Stockholm. Träffande och insiktsfullt om de trauman som övergrepp inom en relation ger upphov till. Med absolut gehör för mänskliga känslor får författaren oss att uppleva huvudpersonens självtvivel och känslostormar som om de drabbade oss själva. Tack Jan, vilken spännvidd det var i år. Oerhört spännvidd, och det är så kul att se, för att som man som förläggare på ett förlag så känner man ibland när man får in de här manusen till manusgruppen att har vi en framtid här i branschen? Och när man läser de här då inser man ju att framtiden är faktiskt tryggad och jävligt spännande. Vad underbart att höra. Tack så mycket. Tackar. Ja, alla nominerade Lilla August-texter finns alltså att läsa på augustpriset.se. Och direkt efter den här sändningen så kan ni gå in och rösta. Gör det! Plats på scenen nu för Magnus Westerbro, Carl-Henrik Karlsson och Elin Kullhed. Hej, vad fint att ha er här. Magnus, du är nominerad för Tyrannens tid, som ju handlar om det svenska folkets lidande under Karl den XII:s regeringstid och hans maniska krigande. Det här är ju inte riktigt den gängse bilden av krigarkungen, kanske. Nej, fast det är inte helt ny heller. Som jag ser, både Voltaire och Strindberg har skrivit ungefär samma sak, så jag är i gott sällskap. Det brukar jag i alla fall säga när folk blir arga på mig för att jag kallar dem tyrann. Det händer fortfarande att jag får ilskna angrepp för det. Och då att säga att det är liksom en lång tradition av att beskriva honom som en despot och en folkförstörare. Den goda traditionen för jag vidare in i 2000-talet. Men du, alltså det här är ju också en person som, jag tänkte på Dante som vi pratade om alldeles nyss, som ju är skriven så många gånger om. Mm. Vad fanns det för nytt att skriva? Alltså, om honom, den här boken handlar ganska lite om honom. Han är liksom ramen för berättelsen. Han är en mörk skugga i bakgrunden, lite grann som Sauron i Sagan om ringen. Men fokuset är på, liksom, på en annan plats, på människorna i Sverige. Och den berättelsen tyckte jag inte riktigt är berättad. Den här, som ni säger, den här är ju en slags urtrauma i Sveriges historia som man har bearbetat i 300 år och beskrivit många, många gånger. Så, och det är för att det är också en otroligt stark och gripande berättelse. Det är det här 22 år långa kriget som bara pågår och föröder människorna. Men jag tyckte att det saknades en samlad berättelse om hur det påverkade vardagens människor så gott det går att komma åt dem. Så det var jag försökt göra i den här. Precis som i svälten för 3 år sedan och pestens år dessförinnan, så handlar det liksom om naturkatastrofer. Som pest, svält och kungen och kriget. Jag behandlade dem lite grann som naturkatastrofer. Och fick berätta om det. Hur var det att leva? Vad hände? Hur påverkade Sverige? Och så kommer man åt spännande, tidlösa frågor om hur ett samhälle ska styras. Hur ett tyranni uppstår. Hur det avskaffas. Så det är många saker som jag vill försöka komma åt i den här. Och vad du ägnar dig åt är ju det man brukar kalla för mikrohistoria. Du går ju in på människor, alltså på vanligt folk, hur de levde, vad som hände med dem. Och det är ju, det finns ju så många rörande detaljer i boken. Jag tänker på det där om att folk är så, till slut så krigströtta, till slut så trötta på skattepålag och de har ingenting att äta. Det är bara eländigt alltihopa. Det är många som tar livet av sig för att de helt enkelt inte orkar med. Mm. Och när det till slut blir för många så egentligen får man ju inte, alltså det är ju, kyrkan får ju inte begrava människor inom kyrkans hank och stör när de har tagit livet. De är självspillingar, de ska egentligen utanför kyrkogårdsmuren. Men när prästerna till och med tänker, nej stackarn, vi måste på något vis hitta på något.
så att de ska få hamna i vigd jord. Alltså det är så många rörande sådana episoder som du tar upp i boken. Men det här förstår man ju, det är ett hästjobb till research du har lagt ner. Ja, det är också fördelen med den här tiden är att den är omskriven länge och historiker har studerat den länge. Just de här självmorden är en historiker i Lund som heter Yvonne Maria Werner som har hittat. Då har jag kunnat använda det hon har gjort, hennes pionjärarbete på 90-talet som jag sprang på i en artikel som handlar om så där, självmordens sociala historia. Då kunde jag använda det i den här boken. Så jag har gjort jag har dammsugit material från många olika forskare och bevarade källor på olika sätt. Så, där. Så visst, det är ett stort arbete som jag kunde använda mig av väldigt mycket, det som andra har gjort före mig. Och sen har jag satt ihop det här till en sorts krönika, en bred berättelse. Och som du har gjort det, det är precis som i pestens år, svälten, hungeråren som formade sig, som du också fick Augustpriset för, så är det ju en levande skildring av ett land i kris. För det är ju faktiskt det du beskriver i de här tre böckerna. Ja. Hur har Sverige hanterat olika, och vanliga svenskar hanterat de här kriserna som de har hamnat i? Karl-Henrik, du har ju intresserat dig för en helt annan del av den svenska historien, nämligen judarnas historia i Sverige. Och det heter ju också din bok som är egentligen tror jag den första samlade redogörelsen för judiskt liv i Sverige under den judiska gruppens tid i Sverige helt enkelt. Ja, på väldigt länge. Ja. Det kom en för knappt 100 år sedan eller för knappt 60 år sedan, det beror på hur man räknar. Men det har saknats. Och jag är historiker och forskare och var ju länge intresserad av en viss aspekt av det här, den så kallade östjudiska invandringen till Sverige från mitten av 1800-talet fram till 1920 ungefär, och skrev min doktorsavhandling om det. Eller om mottagandet av de här, rättare sagt. Den handlar om antisemitism och diskriminering mer kanske än invandrarna själva, även om jag var intresserad av det med. Men sen kom jag i kontakt då med andra forskare som var intresserad av andra aspekter av den svenska judiska historien. Och då blir man ju intresserad av det också och vill veta mer och så. Och vi var väl kanske många som sa just att någon borde skriva ett översiktsverk om vad vi vet liksom om det här. Och för några år sedan så kom jag på att någon var kanske jag. Det var väl tur att du gjorde det. Och, det är en fantastisk bok. Jag är väldigt glad att jag blev klar med den. För det är väldigt lätt att man blir klar till 95% med någonting. Men nu blev jag klar med den här. Och vilken översikt det är. Man lär sig så mycket. Och det här är ju, alltså det är intressant att följa hur den judiska minoriteten har levt i Sverige. Därför att man inser ju att den tidiga historien handlar väldigt mycket om vilken inställning regenter har haft till judisk bosättning. Det har varit att drottning Kristina har en judisk livmedikus. Hon är ganska liberal. Hon tycker att det är bra. Att det är väl inget konstigt med judar. Och sen har vi, det går fram och tillbaka i historien lite grann beroende på vilken inställning regenter har. Karl den 12:e var ju lite snäll mot honom. Det är att judar komma in i landet för de ville ha, de hade lånat ut pengar till under Benderperioden, ja, misstänker jag. Så att de ville komma tillbaka och eller kom med herren hem och ville ha pengar. Så de fick till och med nere i Blekinge ha en judisk gudstjänst. Alltså. Och så där var det. Så att det är ju intressant att se hur den judiska historien har sett ut i Sverige. Och sen är det ju faktiskt Gustav III som säger att det ska råda religionsfrihet och judarna ska få hålla sina gudstjänster precis som de vill. Och det där är ju också intressant, för att sen så, vad som händer är ju att det blir en otroligt lyckad integration egentligen. Mm. Eller hur? Det judiska, i stort sett i alla fall, ja. Och väldigt mycket av det, det beskriver ju olika, alltså judiskt liv, judisk aktivitet på olika plan i samhället. Mm. Och det är väldigt överskådligt, så att det är ju oerhört intressant att ta del av. Jag har aldrig sett det så här samlat tidigare. Mm. Men det måste ha varit ett ordentligt jobb. Ja, det var ju, ja absolut, jag har samlat mycket material och råmanus var väl kanske 700 sidor och sånt där, men min förläggare sa att 400 sidor är max.
Och den är på 400 sidor exakt, så jag är lite stolt över det. Och 400 väldigt, väldigt kompakta, otroligt intressanta sidor som man verkligen ska ta del av, tycker jag. Elin Kullhed, din roman Eufori har ju med rätta blivit hyllad. Vilket litterärt porträtt det är av Sylvia Plath, den stora amerikanska poeten. Men det här var ju inte alls romanen du hade tänkt att du skulle skriva i början, eller hur? Du hade tänkt att skriva något helt annat. Ja, till en början så skriver man ju och letar efter vad det är som ska bli den bärande berättelsen. Liksom. Men så fort jag hade fått korn på Plath och det här sista året i hennes liv som jag då insåg var så oskildrat, eller liksom de texter som hon själv hade skrivit om det här sista året har ju liksom tappats bort eller förstörts och sådär. Då blev det oemotståndligt att berätta den här berättelsen. Och jag började så smått att liksom tilltala Sylvia Plath. Jag liksom försökte väcka på något sätt den här döda kvinnan till liv, den liksom döda författaren till liv. Så att sen blev det ett massivt skrivarbete som blev eufori helt enkelt. Och till slut så säger hon, okej Elin, here I am. Och sen så skriver du helt enkelt. Det är en fantastisk bok. Det är ju verkligen, det som är så skönt tycker jag, det är att vanligtvis när någon skriver om Sylvia Plath så tar man avstamp i självmordet. Man tar avstamp i hennes depressioner, i hennes återkommande depressioner är det ju. Och man framställer henne som otroligt olycklig och ganska misslyckad som person och partner och allt vad det kan vara. Men här möter vi ju en ung kvinna som hon vill ju leva. Att hon sen dukar under för sina demoner, det är en annan sak. Men det finns ju liksom en... Hon bjuder motstånd in i det sista. Mm. Och det är så skönt, tycker jag. Ja, men vad roligt. Jo, men hon, det är ju en kamp mot döden väldigt mycket, men Sylvia Plath lever ju tills hon dör. Liksom. Och jag ville få fatt i hennes liksom, starka livskraft. Och det handlar ju helt enkelt om kvinnligt skapande i ett slags patriarkal logik. För Sylvia Plath är ju så enormt ambitiös poet redan från tidig ålder, att hon verkligen... Hon ska nå ut med sina texter. Hon viger hela sitt liv egentligen till skrivandet och träffar den här poeten som hon också delar ett slags skrivande med, Ted Hughes. Men att hon samtidigt är då den här personen som liksom vill hålla tillbaka sitt skrivande och hålla tillbaka och kanske inte dela samma förläggare som Ted Hughes och smyger ut sin roman Glaskupan under pseudonym och liksom... Och hela tiden förminskar sig själv. Och den impulsen som skrivande kvinna att, liksom, att förminska sig, att stå tillbaka, att hämma sig. Det var ju det som också, och självsabotera sig. Alltså det är ju det hon gör till slut. Hon går ju faktiskt under. Hon förstör ju för sitt eget liv. Och det är det som jag på något sätt försöker liksom få fram en ohämmad röst. Där Sylvia Plath inte längre faktiskt hämmar sig själv och får tillgång till sitt register och visar hur det var att leva det här sista året. Så det, ja. Men det är hennes röst på något vis. Och man känner igen den här nervösa, febriga tonen som hon har också i sina dikter. I ditt sätt att skriva. Och då tänker jag, hur lyckades du med det? Ja, vad roligt att du säger det. Ja, men Sylvia Plath har ju ett temperament väldigt mycket. Och hon har det både i sina dikter och också i sitt dagboksskrivande där hon ju verkligen ger röst åt det temperamentet. Hon jobbar ju väldigt mycket också med så här dubbelhet och ironi och så här, någon slags svart humor. Så att alla de där sakerna fick ju på något sätt ombildas eller omskapas eller liksom få kropp också i min text. Så det blev väldigt roligt då att jobba med ljuden som Sylvia Plath gör väldigt mycket. Det var otroligt kul att skriva. Och som du har gjort det, som hon framstår levande och med sin ilska och sin glädje och sin livsglädje också emellanåt. Det är ju underbart att möta henne i din roman, tycker jag. Vad fint. Ja, men det var så mycket så att hon skulle få också liksom vilja leva och också
den obändiga kärleken till barnen, att den på något sätt också var, är liksom aktuell i Silvia Pläts liv, även om utgången blir som den blir. Att det var väldigt viktigt att hon skulle liksom vilja leva för sina barn också. Så. Men till slut går det ju inte. Nej. Precis. Kära ni, vår programtid börjar lida mot sitt slut. Tack Magnus Westerbro, tack Carl-Henrik Karlsson, tack Elin Kullhed. Ja, en stor samlad applåd för alla nominerade tycker jag. Så hopplöst svårt det måste vara att vara elektor, hörni. Alltså jag tänker, hur ska man välja bland alla de här författarna? De är ju alla så fantastiska och har skrivit helt makalösa böcker. Men måndagen den 22 november så vet vi vilka som går hem med Augustatietter denna gång. Fina publiken i salongen, fina publiken där hemma. Tack så mycket för ikväll. Thank you.